Ее комнате на неделю. Добле легла спать. Еще одна помесь. О, не сумс. Москва. Ага, не ходит, не ходит. Вот это все. Буквально же он был уже спринер, и у нас так первый вес. Я бил. У нас куда, да. Я спелил скорость куда, вот это вес. Vad någon där uppe för. Defense of the house. Nej. Ha ha ha. Men jag vill inte slösa den där. Oj, nu måste jag. Den här kan jag. En studio själv. Nu. Du är död. Oj, död. Nu kommer det till en ljus. Där dog du. Du går inte in i Safa House. Ja, då är vi tillbaka. Klara det. Alla nivåer. Det var inte så konstigt. Jo, det var inte så konstigt. Men jag klarar den så snabbt. Andra försöker, tror jag. Den här basunkegummen trodde att jag behövde fler. Nu måste jag klara, men det blev inte så. Jag hann inte. Så, nu. Nästa. Start. Det är kaos. Bridge heter den här. Downtown heter stället. Bridge är ganska kontaktigt. Så. Clear all rooms. Det är sådana här. Jag tycker om sådana här. Nej. Nej, jag sköt min hostage. Jag råkade skjuta hans hostage. Ja! Nu sköt jag den där stora roboten. Du död. Sluta! Nej! Nu dödade jag hos dagen. Fil. Bridge heter den här. Nej, hostagelsen är för jobbig när den finns. Fekt. Det lönar sig inte att fly. Det lönar sig att skjuta på mig. Varför man skjuter med att fly? Fan också. Den är skit. Fan omöjlig. Den här bräts ju skit så på den här. Hedgehot. Det är liksom hedgehot. Skit. Döda honom. Oj, kul.
han också. Nu dödde honom. När han skulle ta fram sin bomb. Det är fyra rum. Ganska mycket faktiskt. Upp med händerna, era snåla personer. Ni döda. Upp med händerna. Du där. Spring. Skit. Bra att det inte har kommit några hostna hos dagis. Som är skitjobbiga. Eller var bara den här sista, nej sista rummet är den. Du, han dog. Ja, fina rum är det. Och fast inte att det finns skitmycket hos dagis. Jo, det fanns en hos dagis. Det räcker med att det är en. Du ska dö. Ja! Vi vann missionet! Det är skitsvåra missionet. Det där gick inte så. Jag trodde att det skulle gå bättre. Nu har det gått... Och nu har det gått 7 minuter i videoinspelningen. Nej, men nu råkar jag aktivera brus. Jag trodde att man måste watcha video. Watch. Refill. Det är fett annorlunda play. Nej, det här är mitt hatspel. Då borde jag faktiskt göra lite bättre. Nu väntar vi sådär. Tills det kan bli refillat. Refill. Det är liksom refill. Nej, det där var ju bara en. Så dåligt. Så gör man i det här spelet. Nej, nu är det sådana snippe. Snippe-nippe. Asinane heter det. Jag tycker den vi gör nu gör man en till Asinane. Arsenane. Eliminatet. Get. Vet ni vad jag finner det? För då ligger jag nog... Nej! Taget har sig skap. Nej, det är sån här target. Fan också. Det är han som är target. Nej, han sticker. Stoppa honom. Han får inte fly. Nej, nu, nästa gång får jag nog använda den där. Lite bättre. Nej, nu råkar jag tryck. Jag dödade.
riffigt också. När det är fan omöjligt. Refill. Det är tri. Piff. Inguiltaget. Ja, så var det ju. Den där var inte taget. Det var ju den där personen. Jag spelade till Modern Combat 5, så ni vet inte bara Modern Combat. Det är liksom modern krig. Bara döda. Sånt är svårt. Det är skitsvårt för den här sulten. Jag vet inte om det är döda bara. Men det är i alla fall svårt att liksom bara döda. Det är skitsvårt med sån här. Bara för att det är för att det är liksom att då liksom, man ska bara springa runt och döda eller skjuta ihjäl alla. Varenda liten människa ska skjutas. Ja, det är nog en sån här sult grej. Bara mörda. Och ha det som att hinna med stilet. Det är liksom inte att man... Jo, det är att man ska döda. Men det är inte lika svårt där det är hos stilet. Bara för att då blir det lite speciellt antal personer som ska döda. Oj, jag ser två stycken på kartan. De skjuter på mig. Så får man inte göra. Man får inte skjuta folk. Jag försvarar mig. Så här går det. Nej, de kastar en granat! Kasta inte på mig. Nej, där dog ju. Nej, jag inte... Nej, men det här vapnet var skitsämst. Inte sämre än pickadollen. Typ. Nej, nu dog jag igen. Så jag måste ha en retry. Den här pickadollen var ju fan bättre. Inte bra, men det var bättre. Jäklar, den här var mycket bättre. Nej, den dog ju igen. Fan också. De är ju fuskvapen. De här var bättre än pickadollen. Den här pickadollen var nog inte så bra då. Som jag tyckte. Oj, han blev fel. Det är 10 hostingsremedel. Så döda 3 hostiler till. Jag vet inte. Är det här hostiler? Nu är det faktiskt också. Så mycket finns det. Nu finns det. Om det här kan jag. Där hade det varit i verkligheten hade jag ett stenbrott för länge sedan. Om det hade varit det. Oj. Vad dog. 6000. Nej, jag dog igen. Jag gillar inte. Jag gillar med det. Ibland kan man
kunde dö typ hela tiden. Och så måste man återuppliva sig. Och jag vill inte... Oj, för att avsluta, håll käften, så ses vi nästa video.